Ja, då är vi på foringsplatsen för hjorten. Och dessa dyra älskar att bli kosa på, särskilt nu när det är jul. Mm. Så det är ganska dejligt då, inte det? Du. Ricky. Mm. Mm. Vad säger du då? Du har sett det gott, du. Du har lite kos. Hej vännen. Ja. Ja. Mm. Oh. Du. Mm. Du är otroligt vacker då. Måste ni laga. Mm. Det är ganska fantastisk. Det var så pen så va? Mm. Nu hänger du i kamera, så du det? Må du smila. Smila till kamera.